Ja, här har vi lilla fina gå på stan outfiten då. Ja. Hon är lite chic. Ja, det var chic. Men det är bra, det är så här, den är väldigt röd. Mm. Ja. Så här ser för övrigt ut här på Aurelias plats i ateljén. En väldigt fin ateljé, det här tycker jag. Så. Ska vi se. Kolla in här. Garderoben kan vi göra. Nej, okej. Nu ska vi filma köket. Oh, igen. Alltså varenda jävla gång. Det är en sladdjävel. Det är tredje gången jag lyckas göra det. Jag kom hit för 10 minuter sedan. Jag vill se. Så. Schysst. Någonting mer som är värt att visas upp? Ja då, det kommer nog. Eller du menar i rummet? Nej, ja, jag tänkte på klädesmässigt. Det kommer. Yes. Vi har börjat. Yes. Den är klar. Här, nu har vi den här sätten. Okej. Vad hittar vi väl där? Ja, vad är det här? Någonting för... Nej, men det är ju underbart. Är det helt underbart. Ja, precis. Och för dem, man ser inte det så noga, men det är då inte bilder på Björn Borg, utan det är då bilder på Björn Borgs tjejer. Oh my god. Yes. Kampanjtröja nummer 289. Från ZTV till och med, eller kan det vara så? Ja, det herregud. Batman-tröjan där, jag är lite nyfiken på. Skulle jag typ... 1989 också. Ja, lite så här typ... Little försöker vara cool. Ja, det är bra. Vad är nu detta? Ja. Ja, jävlar. Så här, 5 nummer för stor också till och med för Johnny. Det skulle vara faktiskt ganska roligt. Han har hittat den på någon av sina otaliga resor. Mm. Munk, så är det alltid trevligt. Mm. Oh yeah. Inte den här pjäsen, men jaha. Kanske någon annan gång. Yeah. Kanske sista nattvarden. Man vet ju aldrig. Det kommer in en liten huligan. Kolla där. Oh, jävlar. Så fin. Den är från, den, här är Simons tröjor. Det där är förmodligen hans jättegamla flickväns tröja. Alla i Uppsala jobbade nämligen på bingohallen. Nej, men gud, utom Simon. Jaha, men gud vad roligt. Simon är från Uppsala? Eller? Ja, ah, okay. Eller han är uppvuxen där i alla fall. Han är född i Stockholm. Okay. Simon är då alltså Aurelias man, tillika faktiskt vår specialkompositör till pjäsen. Mycket trevligt. Det här är när Johnny försöker syda till sig kanske. Nej, mamman tycker jag. Ja, mamman. Ja. Jag har hittat en rock hemma förresten också, förresten, som jag en i typ så här mellanbrunt läder. Mm. Som jag, ja. Det här är typ den vidrigaste jävla jacka jag vet. Känn på materialet. Ja, gud, det syns. Åh, jävlar. Det här är typ någon form av plastik. Jag vet inte vad det är. Det är typ något väldigt billig form av konstläder som känns typ mer som gummi, någon form av latexhistoria. Fast det är liksom för tunt för att ens kunna vara coolt på det sättet. Ja. Allt är
kan man ha dem till något. Om man sparar en massa kläder. Jag har en del kläder hemma också. Jag gick igenom dem igår. Som sagt. Man kan få användning av en del som man trodde att man inte skulle få användning av. Så. Skönt, gud, så trevligt. Gratulerar vi alla särskilt till.